Du måste komma. Fort. Vi hade inte riktigt tillräckligt många ljus. Men mamma sa att det inte gjorde något. På något sätt så får jag en sån underlig känsla att det var menat att jag skulle träffa den här mannen. Han säger att han vill hjälpa oss. Han säger att han vill hjälpa Alexander. Hur did you come in? Ah, Ernst. Tout va bien se passer. Tout finira par s'arranger. Si on cesse de croire, tout espoir meurt. Si on ose croire, tout devient possible. Je peux voir. En l'amour. En la vie. La France, pour les cases, la France, pour nos svenska vänner. Så vacker, som en saga.